Han stod här så sa du att det ska bli full fart och du var säker på att ni skulle vinna. Hur resonerar du idag? Nej, men samma. Vi måste fortsätta sätta press på dem och ligga på över hela banan och så fortsätta jobba ner deras keeper. Du, det här med att sätta press, hur högt vågar ni gå nu när det är bortaplan också? Ja, men vi måste fortsätta pressa. Sen måste vi ju vara smarta såklart. Vi har spelare borta och måste spela ödmjukt men fortsätta sätta press. Du, hur påverkar det här med skadorna? Det är ju det snackas om hela tiden nu. Hur tänker du kring det? Nej, jag tänker ingenting. Jag menar, det är vi som sitter där som ska göra det. Vi kan inte bry oss om de som är skadade. Vi tar väl samma fråga igen. Vad talar för att ni vinner? Allt. Lycka till. Ja. Maffin ramning som sagt. Det är knappt man hör vad man tänker här inför nedsläpp. Nej, det är så. Persson och Johansson står beredda. Domaren alltså att släppa pucken mellan i rött och svart skrudat hemmalag Malmö Redhawks och i vitt och blått klassiska daladräkter från Leksands IF. Leksand har alltså 2-1 i matchserien i bäst av 7. Det kommer att bli en match på fredag i Leksand också. Frågan är om Malmö ska ta det vidare till match 6 och eventuellt 7. Leksand har fördel, men Malmö har hemmaplan. Och Leksand saknar tongivande spelare. Malmö bär upp pucken i första läget. Häggström skickar ner mot Alsenfeldt som stöter ut. Tommy Sallinen för Leksand. In i anfallszonen. Sallinen försöker hitta Åslin. Malmö istället. Ursho. Gartner för Leksand. Tappar pucken. Malmö igen då. Himmelfarb. Före Leksingen. Det finns ett par sådana i Malmö. Fredrik Storm. Och det är rörigt framför Alsenfeldt, men Leksands målvakten har blockerat. Ja. Vi hade ju ett rit här innan matchen på hur fint Gute backcheckade och just det. Hårda backchecken. Där måste backarna ha bättre kontakt i Leksand för att hjälpa forwards idag. För man är lite starkare på backsidan och mera hjälp från backar till forwards där så kommer Leksand få många sådana vändningar. Nu är det studs. Björk skjuter. Nej, han spelar. Stått där istället i mål. Malmö tar ledningen. Redan efter en spelad minut. Drömöppning för hemmalaget. Alsenfeldt ser inte pucken och det är 1-0. Ja, en minut säger du, Robban. På en minut har Jens Jakobs. Jens Jakobs har man vräkt 4-5 puckar på mål. Apropå för detta Leksands lirare. Ja, Säterkinnen Jens Jakobs, Mora, Leksand, Luleå. Man ser att de har verkligen... Här tycker jag är bra. Man spelar sig ur skottlinjen. Mycket bra Björk. Sen trycker. Titta vad fint. Man kombinerar sig ur skottlinjen. Kristoffer Forsberg som står och skymmer där också. Framför Alsenfeldt som inte ser speciellt mycket när Jens Jakobs hittar rätt. Mycket fint Jens Olsson. Björk spelar bort just som jag är inne på. Vilket gör att Jens Jakobs får extra tid att sikta. Drömöppning för Malmö, men det hände ju saker i de två första matcherna att hemmalagen hade 2-0-ledningar. Både Leksand i första mötet och Malmö här i andra slutade med bortasegrar båda de matcherna. Så det behöver inte betyda så mycket med första målet, men skönt att få det för Malmö. Himmelfarberg. Söker Nils Andersson som vinner fram och skickar på en Leksandspelare upp i skyddsnätet. Ja, attack direkt. Det var utlovat från Malmö och det kom. Ja, det kom och det är mycket i det här också. Här ser vi just att man flyttar fint pucken inför just när målskottet kommer. Men också i det här att kunna spela aggressivt så måste man ju ha också spelat. Ta pucken ner i anfallszon. Det går inte bara att säga att man ska vara aggressiv. Men så här långt ser det ut som man har en väldigt tydlig plan och kortast i vägen. Kort mittzon, snabbt in i offensivzon. Alltså Malmö pratar om det. Andersson var det som försökte. Skottet där, han kan få nytt läge. Andersson skjuter utanför. Som fällt följsam där. Följde pucken. Grundström. Augustin. Leksand vänder. Malmö byter. Innanfallsmässigt för Leksand då. Patrik Selin.
får hjälp av Åslin, Selin. I hörnet Augustin istället för Malmö söker Andersson. Selin vinner tillbaka pucken, hittar Åslin bakom kassen. Försöker tvärvända där med Augustin, tar tillbaka pucken för Malmö. Häggström. Tar sig hela vägen in framåt, Magnus Häggström, och sen bra skottläge för Jagland. Returen då? Ja, Jagland får tillbaka. Backläge till Björk som skickar ner på Leksands spelare. Och Malmö spelvände och satte press igen på Alsenfeldt. Ja, strålande spelvägar in. Snabba spelvägar ser just Häggström också. Han åker skridskor in och man får hela tiden understöd som Jagland här. Men jag tittar just Leksands anfallsspel när man blir... Jag tror man ska komma så snabbt som möjligt och avsluta Leksand. Inte bli hängande i hörnet, det tar väldigt mycket kraft, utan mera in lite reptilsnabb avslut. Första boxavslut för att ta det därifrån så att säga. Jens Jakobs sliter åt sig pucken efter tekning, sätter upp det i backläge. Johan Björk. Skotten utanför. Jens Olsson hinner inte först på pucken. Leksand kommer inte ur show. Ner i hörnet igen, att jobba på för Forsberg. Får emot sig Gartner. Leksand får tag i pucken bara temporärt. Inte ur zon i första läget, det går bättre den här gången. Och Leksand har fått koncentrera sig på mestadels försvarsspel, första 3:30. Himmelfarb. I anfallszonen då för Malmö på nytt. Henrik Hämta, lagkaptenen, jobbar fram den framför kassen också. Alsenfeldt får hjälp att städa undan där. Kapstad, som måste spela center idag. Norsk-amerikanske backen Kevin Kapstad. Centerposition för kvällen. Första rejäla skottförsöket från Leksands håll. Erlandsson var det som testade Hovinen. Fasen för Leksand, Malmö, Björn Svensson. En för Andersson. Brunström. Fasen förbi där. Malmö skapar nya lägen. Skott utanför från Romano. Augustin. Ja, bra fart på Malmö-spelarna. Sätter Leksand under hård press stundtals. Och Leksand får lyfta ut den pucken. Malmö hämtar på nu. Jag tycker Leksands backa måste vara lite starkare fys. Alltså, smälla på, få stoppa spelet lite mer. De får för mycket tid och plats att vända och vrida Malmö. Om man ser det med Leksands ögon i offensiv zon. Backbesättningen är fullt... frisk, så det är bara att tackla och fysa i den ordning som Malmö gör. Det går inte att ta massa bara för Leksands del. Mattias Persson slet i hörnet, men Leksand kommer loss med pucken. Hämtar sig ställa av Jens Olsson. Sätter upp den passningen. Chanspassning upp här och lyckas faktiskt. Leksand möter på egen blå. Sallinen kommer i trång mål och Malmö tar tillbaka pucken. Mycket Malmö i matchupptakten. 1-0 har vi också sedan Jens Jakobs mål redan efter en minut spel. Jakobs fick inte tag i pucken där. Lägger in en fason för Leksand, Carl Eriksson. Malmövändning. Jakobs. Får hjälp. Går till backläge då. Skott därifrån, försökt i alla fall. Stefan Varg med avslutet. Fullström hämtar för Leksand. Byten i bägge lagen. Hemma publiken gillar vad de ser hittills. Ja, de spelar med ett högt lag Malmö här. Man ser att toppen är väldigt hög och därifrån kopplar man på blixtarna. Här hittar man ju... Kapstad i backläge, Frögren. Ner mot Hovinen som håller i den pucken. Ja. Jag pratar om det med att få bättre understöd från backarna. Jag tycker när då Leksands forward, för det gör de hela tiden.
backcheckar in på anfallande Malmö-spelare. Så backar backarna av. Där måste man ha bättre kontakt, annars blir det för långa åkningar hela tiden. Tycker man egentligen vill ju Häggström ta sig in oantastad trots att det är backcheck. Man måste connecta lite bättre där i Leksand för att ge varann en bättre resa helt enkelt. Patrik Selin med skottet och sen ytterligare läge. Hovinen är med. David Oslin med andra möjligheten där för Leksand. Man är ny lite Lidingland, Selin, Oslin och Salinen och just Selin och Oslin som vi sa innan. De har sett väldigt, väldigt bra ut de här innan matchen så här långt. Salinen pekar mot Häggström var det tänkt, men ingen av dem får stå kvar. David Oslin mot Niklas Jadeland istället. Vi vinner den tekningen. Malmö Persson täcker skott. Mattias Persson där. Försöket från Gartner. Kommer en icing puck. Fasthållningssituation dessförinnan. Men, jag tycker Selin håller i klubban. Jag tycker han jobbar och Puckförn spelar i alla fall Malmö-spelare inte riktigt vill ta sig därifrån heller. Det kan ha bra disciplin i klubban nu, men det är möjligt att det kan se annorlunda ut på repris. Men min uppfattning var den. Läxan in i tekningen. Gartner till Selin just. Skickar ner för byten. Alve hämtar den egna zonen. Himmelfarb. Igen. Väntar in sin övriga spelare, medspelare som kommer från båset precis och tappar man pucken. Omställningsläge för Leksand då. Hovinen stöter ut i hörnet. Där finns Kapstad. Upp i backläge då, Rönnberg. Erlandsson lägger ner, ger runden. Upp i backläge igen då för Jonas Rönnberg. Simon Erlandsson in i mitten. Fick han inte tag i pucken, Jon Knuts. Det är nytt läge istället. Kapstad i första läget, sen stod han framför kassen där. Och så när fick tag i pucken, Mattias Guter. Tre målskytt senast. Här kommer Malmö och det är friläge. Man blir upphakad men det är ingen utvisningssituation. Fräckt försök där från Kristoffer Forsberg. Malmö håller upp pucken i anfallszon. Skott där. Kommer inte ner mot Alsenfeldt. Brunström. Sätter upp den för Jens Olsson. Brunström igen. Uppvaktar av Erlandsson och Leksand spelar sig loss. Hovinen fixar skottet från Sebastian Fakt. Persson. Olsson bryter för Leksand. Strömmar upp för Malmö. Har med sig Persson. Jadeland. Leksand vänder. Ja, man har svårt att komma till ordentlig offensiv och sätta tryck mot Malmö kassan. Ja. Det blir några Man håller ihop också. Bägge lagen är väldigt benägna att hålla ihop. Såklart skulle jag vilja säga. Så att, det är lite isolerat ut. Det kommer en och en anfall. Två mot fyra. Eller trycka upp laget snabbt. Leksand lägger ner igen då. Där finns Tommy Sallinen. Tappar han pucken i hörnet. Malmö spelar Syrsson. Storm jagar. Malmö börjar om. Augustin. Edelfarb. Leksand har tämpat ny fart istället då. Simon Erlandsson sätter upp mot Salinen och lägger ner och det blir en blockeringssituation igen där. Hovinen nyper den pucken. 1-0 Malmö har vi.
när vi tittar in i matchens första powerbreak och var ni med oss inför studion så hörde ni att Erik snackade om att Malmö kommer gå på knock direkt. Det tog inte lång tid innan första målet kom heller, Erik. Nej, det var lite liksom Leksand gjorde på sin hemmaplan, gjorde Malmö idag. Pang, det smäller direkt och Malmö stod ruskigt bestämda ut i varenda aktion där ute. Vad säger de om ledningsmålet, hur det uppkommer? Otroligt fint, upp till back. Forward kommer upp högt upp, det blir triangelspel högt upp. Skott med Kristoffer Forsberg, perfekt skymning framför Alsenfeldt. Ett väldigt modernt och fint hockeymål. Vad det här målet betytt för matchbilden då? Det har betytt att Malmö tog ett totalt kommando. Alla står upp i båset i Malmö, otroligt engagemang. Sista minuterna har Leksand, tack och lov med deras ögon sett, få lite mer puckinnehav och lyckas skapa någon halvchans också. Vad behöver de göra mer nu Leksand i det här läget då? Ja, det är framförallt i varenda närkamp var mycket mer bestämd. Och när man väl vinner pucken, våga spela anfallshockey och få långa anfall nere hos Malmö. Ja, jag tycker ändå Leksand har kommit upp väldigt bra här. Jag har bättre koll på det här. Den som har imponerat så här långt med det är faktiskt Kevin Kapstad som har kommit upp och spelat center. Jag tycker han har gjort mycket bra saker. Fyndig offensiv men också just övergångsspelet. Så agerar han så här långt tycker jag som en riktig tvåvägscenter, men bra offensivt, det visste att han var som back, precis som man inne påpekar Erik Granqvist, så spännande. Ja, han var inte med alls i första matchen med de här bägge lagarna, så han har spelat back i match 2-3 och nu center. Ja, bänkad av konkurrensskäl så har man ju då, det är klart att så är det ju i dagens hockey, det är fler än de som spelar som konkurrerar platser. Patrik Selin med skottmöjligheten där. Pucken tätt utanför vänstra stolpen ner hos Hovinen. Och Leksand har fått lite luft de senaste minuterna i matchen efter den fina Malmö-öppningen. Malmö vänder på nytt. Häggström. Som har varit puckförare innan fast som vid ett flertal tillfällen. Lite slarvig passning där från Johan Björk. Men behåller, nej, den är utanför blå linjen och det är offside av blåsning. Det blir kul att se det här målet Malmö gör just, och jag tycker det är liksom att man försöker kombinera bort den här just som Erik Granqvist är inne på det här triangelspelet. Jag har ju sett förödare mycket, man står och lägger den på den här som täcker skott eller är i skottlinjen, och här tycker jag lagen jobbar med väldigt väldigt bra, och jag har sett många bra, jag såg även igår i Västerås Rögle serien där var väldigt mycket bra saker. Oj, läge för Malmö, Fredrik Storm där framför kassen. Var är pucken? Ja, den är blockerad till slut hos Alsenfeldt. Fredrik Storm fick en medstuds där för att kliva in i första stolpen. Bra Malmö-möjlighet. Ja. Men just också det här spelet, jag var inne på det, backar. Här har vi kortaste vägen in. Och just det där att vara kvar och trycka just Hetta och de här pojkarna. Storm, jobbiga. Det gäller att skapa liksom ett organiserat kaos hela tiden. Det är inte bara att tackla som tröttar ut, utan det är många faktorer som tröttar ut motståndaren. Bland annat Storm är ju väldigt bra på att trötta ut. Och vi ska jobba ner deras keeper. Ja. De orden har man hört från båda lagen inför matchen. Ja, så är det ju. Nej, men sätta press på målet, de är så skickliga idag, så att är man inte där på andra puckar, då kan man inte vara en halv meter ut, då måste man vara där. Jag stänger ju Oskar och Nico och målakterna här igen. Det var det som försökte, en liten varmutsling i Leksandszonen därefter. Mellan Jakobs och Frögren. Och nu kommer en utvisning, då är det Frögren som åker. Och där trycker han till Jakobs igen. De passar sig så att det inte blir bara en tvåa på Jonas Frögren. Sheriffen kallad som får åka och sätta sig i utvisningsbåset. Han blir förbannad där, Frögren. Ser ut som man visar att han håller i Jonas klubba, men det är så det är. Tjur Robert Nilsen i Leksandsbåsen. Och Mats Lust, Malmö, får spela powerplay. Nej, men man pratar att vara på gränsen hela tiden. Här är ju en klar på repris, ser man klubban är ju runt midjan. Sen om Jens Jakobs nyper fast klubban är också någonting som man säkert gjorde, inte vet jag. Men Frögren, han måste ju vara stentuff varje byte. Jonas Rönnberg måste vara stentuff varje byte för Leksand. Alltså, de får, som jag säger, matcha det fysiska spelet.
11 minuter, första perioden. Malmö-Leksand 1-0. Powerplay 5-4 spel Malmö. Backveteranen Frögren utvisar skott direkt som Alsenfelt stöter undan. Mattias Persson. Särkampen för Malmö. Jens Olsson finns på blå linjen. Och pucken där. Olsson laddar, skjuter i mål! 2-0 Malmö, Jens Olsson! Trycker in den pucken från blå i powerplay. Och vi har ett nytt 2-0-läge. För ett hemmalag i den här matchserien. Det har ju stått 2-0 till hemmalaget i samtliga fyra matcher nu hittills. Nej, men det är just Mattias Persson, Jens Olsson som samarbetar och Jens Olsson han har ingenting i vägen, han bara trycker iväg för han vet att Björn Svensson, han har ju liksom dragit ner rullgardinen på Oskar Alsenfelt ordentligt. Oskar ser inte, han spelar ju målvakt framför Alsenfelt kan man säga. Forsberg skymde i samband med 1-0-målet, Svensson skymde i samband med 2-0-målet, Jakobs och Olsson. Det var det till och med styrning framför kassen. Jadeland var där och styrde den pucken från Jens Olsson. Ja, det är fullt möjligt. Ja. Björn Svensson tar fortfarande ner sikten, men du ser Jens Olsson är smartare. Han ser att det är en som vill vara i skottlinjen. Då backar han ut lite mot Mattias Persson och tar bort den där skottlinjen. Så de är välsmorda, Persson och Olsson där uppe. Det är de som är energigivarna i det här powerplay. Gick inte ens 20 sekunder på utvisningstiden innan Malmö utnyttjade den och fixade 2-0. Här kommer mera. Nils Andersson. Ja, där hade han frisikt Alsenfelt. Lite kubbning därefter. Björn Svensson och Daniel Josefsson. Nej, men det här är väldigt... Jag återupprepar det här. Det här Malmös form måste skapa det här kaoset varje gång. Och Leksands backar, de måste markera tydligt. Det här kommer inte gå. Så att, ja, det är en kamp här, minst sagt. Ja, Frögren, den nyss utvisade, irriterar på Björn Svensson. Inte bara Jens Jakobs. Ja, pressat läge nu för Leksand. Gartner. Olsson, intuition. Tillbaka pucken, spelar fel. Leksand håller sig framme och behåller pucken i anfallszon. Frögren just, sätter in i slottet. Hittar inte rätt fram till Knuts. Knuts där istället. Han med sig Guter. Mattias Guter. Upp i backläge för Gartner. Ner vid runden igen, gjort Knuts. Söker Kapstad. Färdet efter det. Romano tar ner pucken för Malmö istället mot Robiter. Bra försvarsplan Malmö. Får Leksand att spela utsida helt enkelt. Brunström till Himmelfarb. Hetta bakom kassen. Mitt i ett Malmöbyte. Hetta försöker vända bort Leksandspelarna. Lagkaptenen i Malmö mot Frögren. Håller i pucken. Spelar tillbaka i hörnet då för Fredrik Storm. Upp i backläge. Och försök från Johan Ivarsson. Storm igen. Bra Malmö snurr nu. Henrik Hetta försöker sig på en luring. Alsenfelt har pucken. Jag tycker att Malmö varierar sig väldigt bra. Man har en rak tanke. Man vill spela på mål. Men också som Hetta Storm gör att man kombinerar. Alltså överlämningar, fyller utsida. Och så man gör målet där. Man går utifrån markering lite högre upp så att man kan triangelspela, men framförallt fyller backarna på också väldigt bra tycker jag och är väldigt aktiv och det gör att man skapar räknefel. Herr Sylvegård ser lite pister ut men säkert hyfsat nöjd. Sportchef och klubbchef i Malmö. Ja, det är nog mer laddad där Patrik och nervös kanske. Bekräftar 2-0-skytt förresten Niklas Jadeland för Malmö. Jens Jakobs gjorde den första. Försäkar högt, men Malmö löser det. Nils Andersson. Mattias Persson jagar mot Erlandsson. Alsenfelt ute och skickar pucken i andra hörnet då för Ramberg.
Björk. Kuldare Selin. Det lyfter ner. Man ser också när Malmö tar puckarna framåt. Nu går den här till Eisen. Men när man tar den framåt så chippar man hela tiden samma sida lite kort så att man kan det här jobbet emot. Alltså supporten kan sätta snabb press. Tycker jag är en bra taktisk diskussion just den här dagen. Att flytta puckarna lite framåt och få omedelbar press på motståndaren eller puckinnehav. Sex minuter kvar av första perioden. 2-0 ledning för Malmö. Selin attackerar för Leksand. Fick gräva fram pucken i hörnet där. Malmö som kommer ut med den ändå. Häggström igen. Ofta bär pucken upp. Sista tredjedelen. Selin. Sallinen. Selin släpper bakom ryggen. Selin hinner inte på pucken. Utifrån så att Leksand får börja om genom Hultström. Linus Hultström. Tvåmålsskytt senast. Vi var här i Malmö. Var med och hämtade tillbaka Malmös 2-0-ledning då, Linus Hultström. Sen vann ju Leksand i förlängningsspelet. Och Tommy Sallinen avgjorde i onsdags. Bra gjort av Guter att kunna vända om och få stopp i spelet där. Det är en bra kantöppning. Sandersson läser spelet bra för Malmö. Släpper vidare för Himmelfarb som tar upp pucken. Kommer ända ner också i duell med Frögren i hörnet. Himmelfarb smart. Jakobs där hjälper till också. Kommer för Leksand. Kapstad Frögren. Stängd situation. Connolly kommer ut med pucken. Jagas som Kärnqvist. Malmö tappar läget där. Olsson jobbar bra hemåt. Och det blir en offside-avblåsning. Ja, vi har varit inne på det här innan matchen. Det är klart, vi bara tittar vilka som är borta. Liksom. Man har tappat väldigt mycket offensiv skicklighet. Alltså. Ryno Ritola Kekkonen Bergenström. Att hålla i pucken. Hålla i pucken alltså, och ta de här liksom, tunga lite längre anfallen. Men man har inte riktigt den spetsen. Så jag tycker nog att man ska vara lite snabbare att försöka få pucka på mål. Och ta det därifrån. Nu börjar man att spela i hörnor och så blir man fast där ute. Och så får man omställningar på sig. Ryan Russell, det är så fakt. Kändemark där också. Erik Kändemark i hörnet. Tappar pucken direkt till Malmö-spelare. Mattias Persson ur show. Malmö byter, Persson lägger bara ner. Och sen får börja om. Malmö igen då, Henrik Hetta, lagkaptenen. Backhand försök. Nu där det hugger på returen också. Alsenfelt stänger vid första stolpen. Henrik Hette. Missade heller första pausen och får besök av Tore Jobb som är ny sportchef i Leksand. Ska prata lite om de här skadorna de har åkt på lite och han ser på framtiden. Tittar man in i Leksands bås här så är det relativt lugnt. Det är en jättestor skillnad mot hur det var i Tegera Arena i lördags. Men det var energi hela tiden. Det känns som spelarna är tagna lite av stundens allvar. Och att det är en uppförsbacke som de kämpar emot just nu. Ja. Och man får dessutom kämpa i Leksand med ytterligare ett boxplay eftersom man har ett lagstraff för många spelare på isen. Ja, det. Jag ser det Hettas möjlighet dessförinnan då. Backhandläget. 5-4 spel. Det ringde efter knappt 20 sekunder förra gången. Malmö hade möjligheten i 5-4. Niklas Jadelands styrning då på Jens Olssons skott. Alltså lagstraff i Leksand med drygt 3 minuter kvar av perioden. David Oslin sitter av det för övrigt.
Persson. Javland ska jag säga, upp till Jens Olsson. Där har ni Persson och bra spelat in i mitten och det är backhandförsök från Fredrik Storm. Leksand lägger ur sig. Ja, det är fina kombinationer som Malmö har i powerplay. Ja, jättebra. Just Jens Olsson släpper lite bakåt till Persson som i princip tar sig in helt oattackerat och sätter upp powerplay därifrån. Där har man lite grann i uppspelet men lyckas ändå vinna tillbaka pucken och Brunström får läget. Alsenfelt stänger igen. Fabian Brunström som vi har spelat i Leksand under säsongen. Ja, det har han. Fredrik Storm var det som var med. Här har ni läget dessförinnan då. Fredrik Storms backhand avslut och Björn Svensson som står framför kassen. Men senast var det Brunström som försökte. Storm är skicklig i den här rollen mitt. Han har ju en stor roll där. Dels att det blir turtal men också det här vägspelet. Eller spela in till honom som han gör där. Men han är, krävs också en stor skicklighet att spela där inne. För där är det stressat och du kan, ska jag säga, luckra upp press många gånger på att ha en sån som Fredrik Storm just i den rollen. Brunström försöker komma loss med pucken efter tekningen. Upp i backläge för Nils Andersson. Släpper till Brunström. Som håller i. Nils Andersson. 45 sekunder kvar på utvisningstiden. 2:15 kvar på perioden. Brunström. Spelare som försöker man få fräckis där också. Och pucken ligger fortfarande fri. Var är den? Och till slut har Alsenfelt blockerat pucken. Men en riktigt bra Malmö-möjlighet igen där. Brunström och kompani. Ja, vad säger man? Pricket över hit. Det är riktigt bra. Jag tycker också man har bra rotationer. Titta här. Bakom ryggen där från Mattias Kärnqvist. In mot Jens Jakobs. Mattias Kärnqvist är ju liksom beredd när han får pucken. Han vet redan vad man ska titta göra. Titta vad nära det. Ja, det är helt fantastiskt. Jadeland var det som störtade fram där. Niklas Jadeland. Med bra saker i powerplay. Alla vet vad som ska hända när det väl händer. Och det är en stor fördel. Leksand med 25 sekunder kvar att försvara i 4-5 spel. Knappt 2 minuter kvar av perioden. RP Malmö. Persson. Hittar skott. Släpper för Himmelfarb. Jens Olsson där. Baka till Himmelfarb. Strax i Leksand fulltalet. 10 sekunder kvar. Himmelfarb kliver in i mitten. Svensson där framför kassen. Lägger via runden för Persson. Så får Leksand tag i pucken och då kommer Joslin in på isen också. Leksand fixade den numerära underläggesperioden. Stefan Varg. Ulfström. Liga minuten kvar. Första perioden. Stefan Varg i egna hörnet för Malmö. Celine där försöker komma ut med pucken. Får hjälp också av Åslin. Men det är Malmö som transporterar bort den från det området från Forsberg. Malmö sätter upp och pucken ner mot Alsenfelt. Byter i båda lagen. 45 sekunder knappt kvar av perioden. Och sen spelar man fel rakt i gapen och skott där från Romano. Tony Romano får jättemöjlighet efter att Leksand har bjudit Malmö på den möjligheten. Undan lite grann i panik och Ursson också. Lite turligt där för Leksand som fick bort den pucken ur egna området. Riktigt tabbe där, höll på att ställa till det. Malmö nära 3-0 mål. 20-talet sekunder kvar av perioden. Malmö sätter fart igen då. Fabian Brunström. Leksand möter på egen blå. Malmö tar tillbaka. Romano igen, han som fick skottmöjligheten nyss. Kärnqvist där också. Romano håller i, väljer att spela hem och då händer det kanske inte så mycket mer i den här perioden. Nils Andersson vågar sig framåt. Han skickar ner pucken i alla fall, men den här perioden kommer att sluta. 2-0 för Malmö. Jens Jakobs och Niklas Jadeland har gjort målen. Ja, de har skapat det här kaoset. Malmö har skapat det här kaoset i Leksand som de säkert hade hoppats på efter 21. Ja, du ser bara där en kille som Ulfström som är så spelskicklig står och stressar bort puckar. Så att, ja, det är ett tufft läge för Leksand, det kan jag också säga. Ja, just nu fördel Malmö, men det har ju svängt i den här matchserien tidigare i matcherna. Leksand har ju 2-1 i matcher, med Malmö har 2-0 nu.
Ja, det brukar ju bli lite spegelvända situationer och sekvenser. Senast var det ju Leksand som ristartade, Jens. Idag är det ni som gör det tidiga målet och du. Vad gav det för effekt tycker du, ledningsmålet? Ja, men jag tycker vi kom ut starkt där och liksom, det är alltid skönt att få utdelning här på första. Så, nej, men det börjar på. Ta oss med också genom målet gärna, Jens. Beskriv det. Ja, jag vet, jag får en bra pass av Björk där. Jag försöker bara få den på mål. Foppa gör ett grymt arbete framför målet. Han ser ingenting, så det är Foppas mål där. Men hur mycket har ni pratat om just parkera så tätt in på Alsenfält? Ni har gjort det hela perioden. Jag vet inte. Vi har väl alltid, man vill ju alltid ha folk på mål, så jag vet inte. Men jag tror inte vi har inte snackat speciellt om det, eller? För egen del då, vi såg att det där målet betyder väldigt mycket. Mycket känslor efter det. Hur speciellt är det här? Du har ju spelat i Leksand och framförallt spelat i Mora länge också. Det är klart. Klart att det är speciellt liksom, men jag försöker inte tänka på det så mycket. Det bara kör på. Hur bra har ni kört på där ute i första perioderna? Men jag tycker helt okej ändå. Vi har några snäpp till. Jag tycker de får lite lätta chanser där. Men vi skulle haft en till i powerplay där. Eller jag skulle ha gjort det till egentligen. Ja, det var nära där. Du, hur mycket tänker man på att de har de här spelarna borta också, Leksand? Är det därför ni vågar gå så hårt som ni gör? Nej, det tänker vi ingenting på. De har så bred trupp så då får andra kliva fram där. Tack så jättemycket, Jens. Tack. Pratat en hel del om Jonas Björgren. Det är han som leder styrkorna också i Leksand just nu. Du, dina intryck av första perioden, Jonas? Nej, vi kommer inte alls upp i vår normala standard, eller som den standard vi vill ha. Vi står lite väl still och då blir Malmö bra. Hur gör man för att justera så här nu mitt under en match? Nej, det är bara att gå ut och släppa loss mer och åka med skridskor framförallt. Vad är det Malmö gör effektivt tycker du då, som du noterade nere i försvaret? Nej, men vad som man sa, stå i still, då är egentligen vilket lag som helst bra. Så att, upp med skridskor och hjälpa varandra. Du, vad ser du för möjlighet att vända det här? Nej, de är hur stora som helst. Vi låg väl under med 0-2 sist här, så att vi har stora förhoppningar. Ja, tack så mycket. Lycka till. Tack. Ja, så är det ju. 2-0 har det varit för respektive hemmalag i den här matchserien i varje match. Första vann bortalaget Malmö, andra vann bortalaget Leksand. Leksand hemmalag hade ju 4-0, höll på att tappa det senast. Så att det, 2-målsledning behöver inte betyda att det kör, definitivt inte. Nej, det är absolut inte. Det såg vi ju om inte annat sist i Leksand. Malmös sista 15 minuter så var det ju, ja, det var en jätteräddning från Ausfeldt från att det var 4-4. Så att, från 4-0. Så det gäller att köra hela vägen. Men förutom det Frögren var inne på, de måste börja åka skridskor och slavet för still. Vad är medicinen för Leksand? Ja, men som jag säger, åka skridskor, det är grundbulten i allting. Va? Men just få stopp i det här Malmös offensiva spel. Men gå ut så här och skapa 2-1, att göra slut på, men framförallt offensivt också. Komma snabbare tag slut. Malmö som sätter fart i upptakten av den andra perioden också. Skapar oreda för Leksands försvaret. Jadland hittar upp med den passningen. Och sen är Jadland med där. Får tillbaka pucken. Fint passningsspel där från Forsberg. Som såg att Jadland kom i position framför Alsenfeldt. Bra Malmö-tryck första minuten. Precis som i den första perioden. Och kom ju ledningsmålet nu. Det vill säga efter en spelad minut. Malmö har grepp den här fjärde matchen för att få till minst 6 matcher i den här serien. Leksand hemmaplansfördelen i en eventuell sjunde. Försök från Stamstad att hitta Mattias Guter. Fjärnårsskytten senast har inte fått så mycket utrymme. Hade något läge, halvchans i den första perioden. Sen håller pucken upp för Gartner. Sätter ner en rad på Kärnqvist. Palme. Jakobs. Knut för Leksand. Attackeras av Forsberg. Palme hämtar genom Nils Andersson. Andersson släpper för Brunström. Sist då för Forsberg. Pucken för Augustin som skickar ner via sargen. Studsade pucken in framför Alsenfeld. Försöker för Forsberg hugga på den. Björn Svensson och Brunström hjälper till.
Leksand kommer inte ur zon. Augustin. Ner i hörnet igen. Bra agerat av Forsberg i det bytet till Malmö. Och som river ner applåder från hemma publiken. Leksand vänder. Endemark. Erlandsson. Malmö vinner snabbt tillbaka och Leksand har inte haft mycket att säga till om i den här upptakten av andra perioden heller. 3 minuter gången. Oj! Farligt där, Josefsson missade och Malmö fick läget framåt. Leksand och Tobias Forsberg. Malmö igen. Extra. Ja, jag har räknat där första 3 minuter så har Leksand haft 6-7 stycken ge bort puckar, giveaways i egen zon. Och missat på där man har kunnat tagit ut puckarna så har man gett Malmö ny luft. Och man måste få ut de här puckarna. Man ska vara konstruktiv, men det går inte att vara konstruktiv på icke-puckar så att säga. Här måste Leksand skärpa till sig. Även om du får stopp i spelet snabbare och ut med de här lösa pucken. Just nu matar man Malmö med energi. Ja, man får inte ut den pucken heller. Betydligt mer rejälare ishockey utav Malmö hittills i matchen. 24 minuter spelat totalt. Romano hämtar, släpper för Brunström. Tar sig fram där fint in i anfallszonen. Fabian Brunström på skott. Alsenfelt. Vet inte riktigt var returen studsar. Det studsar ner för Romano igen. Och sen är det blockerat. Nej, det spelar i målgården där av signalen. Eller handpassning, va? Jag tyckte det var en handpassning. Ja, handpassning. Ja, vi hade en ruggigt lång spelsekvens. Det ser vi. Nu fyller de ut läktaren igen. Det var över 4 minuter. Men på 4 minuter så det blir väldigt, väldigt tungt för Leksand när man ger bort puckar som man har under kontroll. Och då när man har haft pucken på bladet en 2-3 sekunder och blir uppäten under ändå stark press, så måste man kunna göra sig av med pucken snabbare. Alternativt ta ut pucken och lyfta laget snabbt. Åslin. Frögren. Sallinen jobbar på returen. Malmö lyfter upp pucken. Leksands båset. Har Leksand nycklarna? Vi stryker under de tunga forwardstapp man har. Ryno Ritola, Kekkonen, Bergenström. Har man nycklarna att kunna vända på det här i den här matchen? Självklart har man det, men alltså, som jag säger, har man pucken under kontroll och man har 5 Malmö-spelare runt sig i en stressad situation, måste man lyfta ut puckarna, minimera tiden i egen zon, optimera en offensiv zon. Det är lätt att säga, men just nu så ger man ju bort puckar kors och tvärs, så då har man inte nycklarna. Du har inga lagnycklarna. Så är det, precis som Jonas Fröger säger, åka skridskor, det är viktigt. Det ska man göra alla moment. Ja, det är A och O i hockey. Det är A och O i hockey, ja. Det är Malmö som gör allra bäst hittills i alla moment. Kommer man upp igen och bra läge för Björk! Fin plock från Alsenfelt. Johan Björk, backen som fyllde med i anfallet med avslutet. Ja, jag tycker personligen att Leksand måste nästan ta någon form av dryck. Vänta in en powerbreak. Det är ju en tidsfråga innan det sitter en 3-0 här nu. Leksand kanske måste ta en timeout för att rikta upp det här. För här kommer man in. Titta på här, så han åker in och siktar på Björk. Ja, och två passning. Man sköljer målet stenhårt. Det här är hela tiden. Man får ju ta in pucken i offensiv zon. Malmö Redox på kontroll gång på gång på gång. Då är det en tidsfråga. Malmö vinner tekningen. Fredrik Storm, dansken i hörnet. Hårdträng där, kommer ändå loss med pucken, men Knut hämtar den i andra hörnet för Leksand, men får in Ushon. De är inte rejäla nog där, Leksand, och sen inte studsar pucken ut i båset. Ska vi vara riktigt hårda så är de inte ens i närheten. Och att jag tycker att 5 minuter in i andra perioden, att man inte tar en timeout, är för mig en gåta. När man inte har fått ut en enda puck på 5 minuter i princip. Knut, så här, det är lika bra. Det är livsfarligt de där omställningarna, för att man är inte i position heller. Utifrån det. Robert Nilsson i sin bild. Pressad just nu. Det är sitt Leksand. Och det snackas om miljoner som står på spel i pausen. Det gör det ju självklart för båda lagen. Hårt satsande Malmö inför hockeyallsvenska säsongen. En mångmiljonsatsning.
klart mycket mer budget än de flesta övriga lag. Bra jobbat Händemark och Hultström står upp. Där som man samarbetar. Bygga en 2-1, backchecka in, bryta. Det är som sagt det sportsliga och även för befolkningarna på respektive ort. I lilla Leksand eller i stora Malmö, det är klart att det betyder mycket med SHL-hockey. Självskrivet. Stefan Wari löser det fint för Malmö, sätter upp för Brunström. Innanför zonen igen då för Malmö, Kärnqvist. Och sen skott från Andersson. Augustin får hämta. Jagas av Tobias Forsberg. Vågorna hjälper till. Forsberg kan ha vinna puck där i duell med Andersson. Han lyckas så när, men nu kommer Häggström farandes hemåt. Magnus Häggström har ansvar. Tvåvägsspelare. Jadeland. Augustin. Bortre för Mattias Persson. Han har fina passningen nyss för Johan Björk. Persson håller i. Framför kassen jagar Häggström. Han finns där också. Och det är precis som i första perioden. Första 6-7 minuterna. Mycket Malmö och defensivt tänk för Leksand. Från det här läget så ryckte man upp sig i första perioden i Leksand. Kan man göra något liknande nu? Och skapa lägen. Alltså, där lägger man ut en puck lite längre som där David Åslin får börja åka skridskor istället. Får man sätta lite press på Malmö så att få ut lite puckar på ytor och börja åka skridskor. Då har du, det är viktigt. Ja, fin prestation där av Sallinen som får ner pucken. Det är trafik där och det är Malmö som står i vägen och skickar ner. Då fick ändå Leksand till någonting där, framförallt Tommy Sallinen förvånade. Ja, och grunden är som jag säger, man är lite trängd. Man lägger ut istället för att spekulera då när det är mycket folk runt det. Lägger ut det på lite yta, David Åslin som en snabb spelare. Lyfter, sätter press och man ger laget luft och tid att flytta just upp laget. In i anfallszon och då kunde man odla lite av, i varje fall lite en bra anfallsspel. Ja, klar Malmö fördel spelmässigt hittills, men ändå bara två mål som skiljer. Och skulle Leksand hitta ett reduceringsmål här, då är det ju match igen på högsta allvar. Hultström. Och sen försök från Josefsson. Den på straffas ordentligt. Den hämtar vad som får checkade. Guter jobbar. Utläge för Hultström. Skott utanför. Erik Storm. Efter mitten Himmelfarb och Hetta. Offside. Olof. Jag måste säga återigen när Kevin Kappstad är inne så händer det bra saker. Han är lurig och ser väldigt spelsugen ut. Dessutom är han lite småtuff också. Han har ju fått lite stämpel på sig under SHL i år att han är lite vek och lite svårt att få bort puckar och så vidare. Men som forward har han startat väldigt, väldigt, tycker jag, bra och i skvist på sätt och press och lite småjobb har att göra med fysiskt. Kanske det han ska spela för mig då? Ja, han hade ju lärt college och det är en som center så var fint. Resten av den här serien. Baka pucken till Malmö. Oj! Skickade upp den pucken på läktaren. Det ser bra med åskådare. Ja, jag tror det. Ja. 8,5 minuter andra perioden. Malmö dominerar matchen, har 2-0. Målskyttar i den första perioden. Jens Jakobs och Niklas Jadeland. Leksand har 2-1 i matchserien. Connelly. Erlandsson lägger ner i runden.
Andersson. Det lyfter ut. Connelly. Augustin. Andersson. Augustin. Oj. Farlig passning. Connelly som suger tag i pucken istället för Leksand. Skott försök från Patrik Selin. Påtäckande Malmö-spelare. Leksand fyller på. Ner i hörnet igen då. Selin. Det är framför kassen. Där är Sallinen och Åslin. Ut från Persson. Patrik Selin. Lägger ner i runden. Först till Björk. Leksand behåller ändå pucken. Ut på sin tredjedel. Ett lurigt skott som Hovenen fångar. Bra försök då från Patrik Selin där. Man vet aldrig. Ja, men just aggressiviteten den här killen. Selin, Åslin och Savelen. Och fick lite snurr där. Ja, mycket bra. Och det som de gör bra är att de är aggressiva naturligtvis. Men när de har pucken så har de tankat, tar den till mål och hotar mot mål. Och det gör också att de bygger 2-1 in och så vidare. De har ju matchat... så här långt Malmös aggressivitet ordentligt. Leksand vinner tekningen också. Mattias Guter. Stöpa in pucken där framför. Ja, Malmö är ju mycket rejälare bestämd och har bättre fart än vad Leksand har. Förutom sista minuterna, då har Leksand lyckats flytta upp spelet och fått lite mer initiativ i matchen. Vad är det de söker när de kommer upp i anfallszonen, Leksand? Ja, de söker ju att vara starka nere och sen få upp puckar till backarna. Eller forward går upp och skjuter. Det de har gjort, haft problem med idag, att de har skjutit för höga skott. Det har varit ganska enkelt för Malmö att blocka och ta ner skotten. Jag tycker de ska skjuta mer i 3 decimeters höjd. Det blir svårare att blocka. Hur stora problem har Robert Nilsson med tanke på dagens motstånd? Ja, han är väldigt aktiv. Man hör hans röst hela tiden nu. Och jag tror han är mycket nöjdare nu i sista minuterna. Ja, där har ni scouten. Förre tränaren Andreas Appelgren i Leksand. Ja. Som är med säsongen ut i alla fall. Stämmer bra det. Men som ni hörde Tordi Jobs i pausen berättade om att han vill låta Robert Nilsson sköta tränarskapet. Ja, inte själv, han har ju hjälp av Johan Rosén och company där. Men Appelgren ville nöja sig med den rollen som han har nu. Ja, och Jonas Levén är ju också med där. Så att, Ja, det finns en del att scouta för Leksand hos Malmö för att fortsätta spela SHL-hockey. Vidöppet just nu när det gäller den platsen. Modo har ju jättegrepp mot Vita Hästen. 3-0 i den matchserien. Fjärde mötet i Norrköping imorgon och 2-1 ledning för Rögle mot Västerås inför Ängelholmsdrabbningen i övermorgon. Bra period, bra minuter som vi var inne på. Och senaste för Leksand. Kan man skapa någonting, ett mål här då också? För att verkligen känna att man kommer in i den här matchen. Malmö håller ut Leksands spelare längs sargerna så här långt. I det här momentet. Leksand tvingas åka och byta. I alla fall med någon ett par spelare. Malmö kommer åt pucken. Rätt att matcha in dem efter powerbreak igen när de är heta. Då tycker de ska vara på isen så ofta som de har krävt med benen. Just Sallinen, kedjan med Selin och Åslin. Ivarsson. Leksand har lyft upp positionen, det är inget snack om det. Lindepuck igen, Frögren testar. Kärnqvist klubba i vägen. Leksand jobbar hårt, får in pucken där, men då är Kärnqvist den som kan spela undan med hjälp av Jakobs. Framåt igen för Malmö. Offside, ja, tydlig sådan. Dröjde lite för länge för Nils Andersson. Han fick tag i pucken, hade ett par polare faktiskt redan i anfallszon då. Ja, de har bättre också. Leksand har bättre
bättre press på Puckson, men här tar man ju sin och Nils Andersson. Men man har också bättre kontakt i lagdelarna de sista minuterna här. Mycket, mycket bättre. Också det här med att man får lite mera självförtroende genom det här Salmens linjens byte. Att man känner att man kan vara där uppe och hota. Nitz. Kapstad. Jute. Nej, får inte tag i pucken. Malmö istället. Hetta. Släppar retur rakt ut Alsenfeldt. Ställas undan av lagkamrater. Nitz lägger ner för Leksand. Malmö försöker picka upp. Nu Knuts i vägen. Slänger ner den pucken. Nils Andersson först på den för Malmö. Sarihörns duell. Hämtar där Nils Andersson också, men det är Leksand. Tommy Sallinen som kommer loss med pucken. Sallinen får sin tackling. Får han då fram pucken till lagkamrat där i hörnet. Upp i backläge då. Och sen skott från Josefsson. Missriktat sånt på Hämtas klubba dessutom. Josefsson kan få en ny möjlighet. Spelar loss pucken där. Nytt Leksandsskott. Och sen trafik framför kassen. Hovinen vet inte riktigt vad pucken är. Leksand har den bakom kassen. Ja, bra tryck för Leksand nu. Daniel Josefsson laddar igen. Håller i. Spelar vidare för Sallinen som avväpnas. Och ut ur zon från Malmö. Bra agerat av Erik Himmelfarb. Skjuter pucken av Sallinen. Och sen upp för Malmö. Här kommer Persson. Så får han inte tag i den passningen. Och då kan Leksand vända igen. Framför Leksand. Selin. Skottpassning fram. Hovren dyker fram och slår åt i pucken. Ja, de är riktigt, riktigt bra. Selin och Sliv framförallt. Jobbar stenhårt utan puck. Och de gör också väldigt bra saker som är just den spetskvalitet som Leksand behöver för att ta sig till de här chanserna. Så att de har lyft upp spelen riktigt, riktigt bra. Och det är på grund av de här killarna tycker jag. Och sen har resten tagit rygg. Och man tittar lite grann på hur de har tappat bort matcherna, så är det ju allra högsta grad match igen. Det är ju två skott så är Leksand i kapp. Ja. Ja, man lyfts ordentligt. Det var den där perioden när jag undrade om det skulle komma någonting från Leksand. Då gjorde du det. Nej, jag vidhåller efter de här 4-5 minuterna när man har radat upp saker som kunde ha stått 3 och 4-0. Att kanske är bra att ta en timeout. Men nu gjorde man inte det, valde man inte den vägen. Och nu är man ju på banan igen, så att basen till hade gjorde man rätt. Forsberg jobbar. Nytt skott. Utanför. Spelar på Mattias Persson i ett trängt läge. Vågar spela pucken till medspelare, men Leksand nöter fast i hörnet igen. Tuffa sargdueller och Malmö kommer ut med pucken. Persson finns med där. Mattias Persson är in i mitten. Bra spelat. Verkligen försök, men inte så farligt med Engström. Köksvägen testar man. Där kommer möjligheten för Persson igen. Och Olsson laddar och skjuter utanför. Ja, helt plötsligt fick Malmö luft framåt. Jens Olsson spelar. Nytt skott. Oj, vilken reflexräddning. Och sen nytt försök. Först var det Ivarsson som sköt. Och sen var det Häggström. Och riktiga parader från Oskar Alsenfeldt. Riktigt akrobatiskt där i kassen. Men Malmö helt plötsligt vänder på det som har varit ett Leksandstryck de senaste minuterna till att få ett par rejäla chanser att kunna göra 3-0. Det var en riktig benparan för att göra Oskar Alsenfeldt. Plus Jens Olsson skott som strök stolpen. Så det var mycket som hände på en 30-50 sekunder. Erlansson. Plötsligt istället av Kapstad. Gjuter. Vidare för Kapstad, in i anfallszonen då. Backen smäller vid center, kommer på avslut. Bara hjälper i hörnet och han får det. Skickar man ner pucken igen då. Kapstad, upp i backläge, Rönnberg. Spelar vidare, skott där och sen studsar pucken! In i mål! Den studsar in i mål! Och Leksand reducerar!
Det såg lite dråpligt ut där nere för Nico Hovenen, Malmö-målvakten. Men Leksand får in en nödvändig reducering. Och är det Kevin Kapsa som är sist på den möjligen? Ja, det är det. Och jag tycker hela bytet han var inne. Han var nere djupt ner och hjälpte backarna och var en spelväg ut. Chippar ut dem i Malmös bås och därifrån så händer det grejer offensiv zon här. Jag tycker han har varit, som jag har varit inne på några gånger, väldigt bra. Håller i pucken och framförallt som här tar sig till mål som gammalbacken är. Det är just de här momenten inte självklara för en back. Va? Det här är lite ovanligt. Titta hur lurig han är här i duellen med Augustin. Ja. Ja, Augustin är det som är sist på pucken faktiskt. Så det är återigen ett självmål i den här matchserien. Vi har sett det i varje match hittills. Och det är faktiskt Jeremias Augustin som är sist på den pucken och lurar sin egna målvakt, Mikko Hovenen. Men det är intressant just det här där Kevin Kapsa tar sig till det området. Det är lite, man sitter i ryggmärgen lite nordamerikanskt, att man går till mål och man stannar på mål. Kapsa tilldelas ändå målet för Leksand, det är inga självmål i hockey och Kapstad var på den där pucken i alla fall, men såg ut på de bilderna som att det var Augustin som var allra sist på den. Men Leksand har fått luft återigen i den här matchen med 4 minuter kvar av den andra perioden. Det är bara ett mål som skiljer, trots att Malmö totalt sett i matchen över 36 minuter har varit det klart bättre laget och det är dominerande och det är målchansskapande. Men Leksand är med nu, ett skiljer. Alltså fel håller i den pucken. Det jag tycker är just för att gå in på det här, Sallin är nere naturligt som center. Han är väldigt ofta i de här momenten när Leksands backar är djupt när det vänder i spelvändningar, så är han väldigt djupt tillgänglig. Och när man sätter upp den på Sallin så blir det ofta väldigt bra resten av banan. Där tycker jag att Kevin Kapsa också har varit väldigt bra. Som backan är, kommer ner djupt och visar upp så här är jag. Och det är också så man tar sig ur zonen några gånger via honom. Så att, ja. Ja, en av Leksands bättre spelare i matchen. Absolut. Ja, intressant fortsättning. Som sagt, de två första matcherna hade hemmalaget 2-0. Bortalaget vann. Både match 1 och match 2. Och Leksands hade 4-0 senast. Höll på att tappa. Så det har svängt i matcherna i matchserien och det kan svänga här också såklart. Leksand har fått ordentligt energi på slutet av den andra perioden. Nu så Kapstad jobbar loss pucken, Frögren har den. Lägger ner via runden igen. Man sparkar in den framför kassen där och då är Mattias Persson ändå där för Malmö. Men han åker på en propp där av Jon Knuts. Med hjälp av Kapstad, bra gjort av Knuts. Som har pucken, duell med Persson, håller i den. Skott, tungt sådan. Returen får Leksand spelare tag i. Nu är Malmö pressad. Nu går Leksand för 2-2 mål. Malmö-spelarna får lite grann i panik skicka undan ur det egna området nere hos Hovenen. Och Leksand har det spelmässiga greppet helt plötsligt i matchen. Som har tagit ordentligt tag i det här. Och det är bara ett mål för kvittering. Allt var knappt av andra perioden. Tre Malmö-spelare, men Leksand får på in pucken framför kassen. Det är inte till någon mer spelare Malmö kan vända. Fredrik Stormen avväpnas av Daniel Josefsson. Josefsson via runden. Ja, Malmö-spelare kommer ut från båset, skickar tillbaka pucken. Det finns Jens Olsson som återigen tar runden till hjälp. Tunne Romano där. Tillbaka till Leksand. Kommer inte ur show. Olsson vänder och skjuter. Nilsson då, när Leksand kan ta tag i pucken. Lägger ner mot Hovenen som finner det bästa i att hålla i den. 2-1. Malmö leder, men nu är det knappt. Ruskigt driv är det i Leksands mål. Det börjar med Matsu Robert, Jocke Lundström och några till. Jagade på spelarna och nu står i stort sett alla upp i båset. Leksand vinner i stort sett alla närkamper ute på isen. Ja, men det är så det ser ut på isen också, sista ska jag säga. 10 minuterna, lite mer än det, 12, där man står upp tydligare i plan och man jobbar tydligare. Man har helt enkelt bättre driv i allt man gör. Malmö försök framåt, var Stefan Varg backen som var spelförande där.
Kom farligt ner mot Alsenfelt. Leksand vänder spelet. Skickar ner, men då är Jakobs där. Tog lite Varis plats i defensiven, i hem mot jobbet. Malmö får hämta med en minut, 20 sekunder kvar av perioden. En period som Leksand leder med 1-0. Även om Malmö i upptakten var nära 3-0 vid några tillfällen. Så det är Leksand nu som pumpar på mestadels framåt för att försöka fixa en kvittering. Malmö spelar kommit av sig, i alla fall det offensiva. Sticker upp då och då, här får man chansen på nytt. Häggström hämtar in sina medspelare. Försöker lägga ner pucken, ja. Han lyckas till slut få ner den, men Sjögren kan hämta igen för Leksand. Tar hjälp av Gartner. Sprätter upp pucken ner för Nils Andersson. Brunström. Bort av Gartner och Selin hämtar pucken för Leksand. Gartner igen. 25 sekunder kvar av perioden. Leksand in i anfallszon. Patrik Selin försöker göra bort Jens Olsson. Det är tufft det. Selin tappar pucken. Malmö spelar omkull och Leksands utvisning. Med bara 14 sekunder kvar av perioden. Den kändes onödig i anfallszon för Leksand. Men det är en tydlig tripping på Patrik Selin som tappade pucken och i jakten på att vinna tillbaka den. Till en tripping. Ja, jag vet inte. Jag tycker det är ju klart att det är en utvisning. Men Patrik Selin, alltså intensitet och aggressivitet som han och några till visar nu, så kan det här hända i arbetet. Det är ju bättre att bli utvisad när man är aktiv, när man står och tittar på. Så att det kan hända. Men visst, det här är ju en litet andningshål nästan för Malmö som du har sett ut nu, för nu har Leksand ansatt Malmö hårt. Har 14 sekunder på sig nu i slutet på den andra perioden och fixar 3-1 mål i powerplay alltså. In i mitten mot Jadeland, så tappar man och blir 2-1 för Leksand. Jens Olsson är det som försvarar framförallt för Malmö. Ett par sekunder kvar bara av perioden, det blir inget avslut. Det blir en signal för den andra perioden som Leksand vann med 1-0. Malmö har 2-1 för att inleda tredje powerplay, men det känns ju ändå vidöppet, det som Malmö hade i ett fast grepp. Känns nu helt öppet. Ja, första fem var det rena bjudningskalaset från Leksand med allt, men sen har de ju steppat upp enormt. Så har vi trötta backar som inte riktigt orkar sätta press, och i och med att vi spelar med så hög överbelastning så är det väldigt viktigt att vi har pigga ben, så att vi får inte fast med hörnen helt enkelt. Men du, varför svänger matchbilderna så mycket i de här mötena? Det har ju varit så hela serien så här långt. Ja, det är väl mycket som står på spel och det märks där ute. Så att det är ju en väldigt mental kamp. Mm. Vad kommer ske i tredje, tror du, med tanke på de här förutsättningarna? Nej, men vi har väl fått på pränt nu att vi kan inte försvara oss eller fega oss till den här vinsten. Utan då kommer vi tappa det här, så att Vi måste gasa på, så att jag hoppas att det ser ut som i första. Är du orolig? Nej, absolut inte. Tack så mycket, Nils. Lite ute också. Hur gärna vill du komma igång med den här perioden med tanke på det ni presterade i andra? Ja, jag tycker Ogge håller oss inne de första 3-4 minuterna och gör några av 3-4 vassa räddningar. Där kan det vara slut. Men så tycker jag vi kommer mer och mer in i matchen, och i slutet så tycker jag vi som kör perioden och fullt förtjänt att vi får ett mål. Vad är det ni gör så att ni får kommandot? Nej, vi ligger lite mer på deras backar och inte backar hem. Det tycker jag var lite problem i början i matchen här och i första perioden, att vi hade för stor sträck i laget och vågade inte att pusha upp laget. Nu försöker vi lite mer och har laget lite mer samlat, vågar att pincha lite med backarna och vinner puck högre upp. Kvitteringsmålet med Leksands ögon då, här har ni honom. Men nu är det 4-5 spel som väntar eftersom Patrik Selin ju tog en sen utvisning i Leksand då i slutet av andra perioden. Så är det. Jag håller med Robert Nilsen om vad han säger, att 3-4-5 första minuten så var Ausenfeld astronomiskt bra. Han har varit bra hela matchen, men då höll han kvar. De kunde ha varit över där, och sen gör man någonting bra. Och de som drar igång det ordentligt, det är Salinen, det är Oslin, det är och så vidare. Även tycker jag Kevin Karpstad har gjort väldigt, väldigt bra vart. Men man har också, precis som Robert är inne på, ett kortare, kompaktare lag. Där man åker mycket, mycket bättre skridskor också. Malmö har inte dragit på sig någon utvisning i matchen. Leksand har gjort det 3 gånger. Och Patrik Selin sitter alltså
utvisad nu i upptakten av den tredje perioden. Malmö har ju startat första och andra i rasande tempo. Fick utdelning direkt i första perioden också. Målet till 1-0 redan efter en minut spel. Nu har man läget på nytt. Då slarvar man ut pucken enkelt i anfallszonen. Missförstånd där mellan Jadeland och kompani där. Mattias Persson. Släpper för Jakobs. Det var han som gjorde 1-0-målet för Malmö. Nu får man tag i pucken anfallsmässigt då. Knappa minuten kvar på utvisningen. Brunström. Nils Andersson. Tungt skott men utanför. Leksand skickar ner djupt. Nils Andersson bär upp pucken för Malmö. Släpper vidare för Fabian Brunström in i anfallszonen. Kärnkvist försöker transportera sig fram mot målet, men Leksand får tag i pucken och skickar ner mot Hovenen igen. Och då har vi dessutom ett lagstraff i Malmö. Ja, då drar de på sig 6 man på isen. Det Leksand ju gjorde tidigare matchen i slutet av den första perioden. Och då var det powerplay-spelet över för Malmös del. Första chansen om en stund i powerplay för Leksand. Det är Fabian Brunström som åker och tar den utvisningen på lagstraffet. Det är ju så här i powerplay, det är ju väldigt, väldigt, väldigt tydligt vilka som ska in, och spelarna vet det ofta också. Så det gäller att ha den disciplinen när man ska hoppa in och inte. Pekning då offensivt för Leksand som vinner pucken också. Erlandsson lägger ner i hörnet. Endemark tappar pucken. Jadeland. Björk. 15 sekunder kvar innan Leksand är fulltaligt och kan starta sitt powerplay-spel. Malmö möter i mittzon Stefan Varg. Börjar om för Simon Erlandsson. Leksand fulltaligt. 1 minut 20 sekunder, lite drygt i 5-4 spel för Leksand. Malmö gör det bra i den offensiva zonen. Mattias Kärnqvist jobbar hårt, veteran. Och hjälper Hetta också. Nu ska vi se vad Leksand kan hitta på i en dryg minuts powerplay-spel. David Åslin skickar ner bort mot Patrik Selin. Tillbaka till Åslin. Och sen skott från Hultström. Trafik där och pucken ligger löst framför kassen. Försök att lyfta ut den backen, lyckas inte Hultström igen. Påtäckande Malmö-spelare och pucken studsar sedan ut ur den offensiva Leksandszonen. 40 sekunder kvar på Malmö-utvisningen. Leksand kommer på nytt in i anfallszonen. Bra gjort av Selin som var upp utan problem. Leksand skickar ner i hörnet från Hultström. Malmö-spelare försöker komma åt pucken och lyckas till slut också. Han heter Oskar Alsenfeld. Våra 15 sekunder kvar innan Malmö är fulltalig. Tappar Leksand bort pucken mot Kärnqvist. Skarvet av Hultström som vinner den åter. Slags är Malmö fulltalig. Leksand in i anfallszonen. Gute med backhandförsök. Enkelt stoppa från Hovenen som stöter ut. Malmö fulltaligt. 5-5 spel alltså. Fabian Brunström försöker hitta Nils Andersson. Ja, inte riktigt. Endemark. Gapas det om ett eventuellt felaktigt byte för Leksand där. Lägger man in pucken mot Hovenen. Leksand. Erlandsson hämtar. Russell. Ner mot kassen. Styrningsförsök. Hovenen greppar pucken. Där framför var det trafik Martin Grönberg. Stora skillnader tycker jag på Leksand i första perioden. Första 5 i andra perioden. Och resterande här. Det är när man kommer in i anfallszon. För det första då så
vill man ta pucken hit till mål. Man tänker det och man vill det. Och sen är man lite, vad ska jag säga, bra att komma åt andra puckar som inte blir returer på. Utan de är först på dem och det är så just den här A-kedjan, eller ledande kedjan med Sallen, har skapat och rullat upp och hittat nya skottlägen. Men i grund och botten vill man komma in och komma på avslut. Av Mattias Persson i hörnet för Malmö. Snurrar runt och får loss pucken, men inte riktigt till Häggström den gången. Leksand kan lägga ur zonen att hämta för Johan Björk. Han tappar den där framför Hovenen. Attackerad av Selin. Josefsson. Fallenen kommer inte åt pucken. Josefsson får åka hem. Connelly. Sallinen får loss pucken. Bra läge, Selin. Går han på skott? Ja, han gör det till slut. Då har Hovenen fångat den. Ja, bra, Sallinen kommer in och håller i. Han är väldigt stark på pucken och väldigt bra på att ta sig ur man-man situationen, vilket är viktigt. Och sen använder Selin. Men det är bättre tryck nu från Leksand mot mål när de kommer in. Och mer distinkt att vilja ta dit pucken också. På spelare som inte fick vara kvar i Djurgården. Vi pratade med och om Nils Andersson tidigare. Patrik Selin är en annan sådan som man trodde Djurgården skulle satsa på. Allt fylla för värdet, men gillar man inte riktigt. Nej. Går fort i hockey ibland. Ja, så är det. Går det på utanför isen. Himmelfar plockas bort från den tekningssituationen. Leksand vinner pucken. Kort försök från Guter. Här kommer Fredrik Storm. Ända fram. Abel Farber där också. Kappsituationer där runt Alsenfeldt kasse. Leksand vänder 3-2 nu framåt. Pappstad sätter ner pucken. Lite hoppande men inga större problem för Hovenen. Stötta bort den. Malmö spelar omkull. Övermannad av en Leksandspelare. Där har publikreaktionerna. Det är smart att ta in dem där. På jag säger det återigen. Du får in farten mot mål och så vidare. Just nu när Leksand, eller Malmö bara har ett mål att gå på, så blir det, ställer det till väldigt mycket bra saker du gör för Leksands del. Leksand då? Forsberg. Russell. Bra skottläge. Från Erlandsson. Fysik för Hovenen. Erlandsson med pucken på nytt. Skickar ner ur med grötigt där framför Hovenens kasse. Där fanns bland andra Händemark och störde. Pucken utanför målet. Leksand försöker igen. Händemark har med sig Russell. Häggström först i hörnet för Malmö. Har rejäl spiskåkning från Häggström återigen. Håller i pucken. Majestätiskt när han kommer upp in i anfallszonen. Sätter ner via Augustin. Gått för runden mot Jadeland var det tänkt. Leksand spelade först där. Tar sig framåt. Sallinen. Spelar fel. Josefsson. Klackar den bak för medspelare. Sallinen fick inte tag i nästa läge heller. Nils Andersson istället för Malmö. 7 minuter spelat av den tredje perioden. 0-0 står det. 2-1 till Malmö totalt i matchen. Alsenfeldt plockar den pucken. Just när det så här långt i den här tredje perioden har inte Malmö fått upp och kunnat etablera något spel, eller heller inte fått med sig något folk upp i anfallszon, alltså 5 man in i anfallszon. Just när hetta storm inner och får med åtminstone varann, men lite grann är det så när de har gått till anfall så måste 3 eller 4 hoppa och byta, och det är inte riktigt den spelbild man vill ha. Leksand skickar upp chanspuck. Det blir friläge också för Leksand. Backar avslut. Och sen åker han rakt in i Hovenen och där har avslutet. Patrik Selin. Avblåsningen ska jag säga. Stefan Varje där undrar varför han ska behöva fullfölja in i Hovenen. Det kan vara svårt att stoppa där också. Ja.
Han ligger bra hela tiden tycker jag, Selin. Det är inte så lätt heller, han får ju lite köra det där. Eller... Han är väldigt bra ut tycker jag. Ja, men Varg var med hemåt där. Får irritation därefter. Förstår inte riktigt Vargs jätteirritation på Selin. Inte jag heller. Den är ju... Den är svår att se att Selin skulle ha fullföljt medvetet. Nej, absolut inte. Ja. Får hon nog ta och kyla ner sig lite grann. Jag tycker att Frögen, han var lite barsk ett tag mitt i matchen. Jag tycker han var en av dem som varit med och vänt upp där för Leksand lite. Att han visar och markerar sin närvaro väldigt tydligt. Det måste han göra såna här täta jämna matcher. Han har spelat många olika slutspel och finaler och vunnit mycket. Så han vet hur det går till. Det gäller att bryta ner motståndare på 7. Ja, han har varit med som sagt. Några SM-slutspel inte minst. Nej, men jag är själv fortsatt. Jag vet att det är en kille som står upp när det blåser ordentligt. Och bra kille att ha omklädningsrummet och så vidare. Det är det man behöver när det brinner så värst. Ludvika fostrade Jonas Frögren, som framförallt hade sina storhetsår i Färjestad. Och ju kort sväng i Toronto också faktiskt i NHL och KHL också. Ja, det är nästan det Skellefteå. Det var en rejäl kollision där, ja. Det gick ju framförallt med Fredrik Storm och... Det är två hårdingar där som har, jag såg inte riktigt situationen. Frögren. Det är två tuffa killar i varje fall, Storm och Frögren. Här kommer den. Måste ju framförallt Storm se upp. Frögren står ju med ryggen till. Ja, absolut. Det är ju så. Han är ju den som... Det är Frögren som... Men jag tror inte Fredrik Storm åker på med flit där heller. Så att det ser ut som han hade blicken med på vad hände där. Och Fröga som man kallar för att backa in lite där, så hoppas det gick bra för grabbarna. Hämtade sig till Leksand inför den här säsongen från mästarlaget Skellefteå, Jonas Fröga. Brunström jobbar åt sin pucken för Malmö. Jag tycker Leksand anpassar sig. Det är märkligt att se det här. Det är de som ser lite uträknade ut. De kommer tillbaka. Så tycker Leksand sen du ligger under med 2-1. Ser ut att ha lite bättre koll på situationen. Och har börjat bli lite kyligare med pucken. Men framförallt tycker de får ut pucken när de är lite ansatta. De samarbetar bättre. Sen tar de puckarna till mål lite grann i första vågen. Och det ställer till det för Malmö. Ja, Malmö har inte fått till det rejäla anfallsspel som man hade i upptakterna framförallt av både period 1 och 2. Inte sett så mycket av den varan här i tredje perioden, men man har en ledning och kanske är omedvetet tillbakadraget, eller? Och Malmö är hemma ju under säsongen. Det har inte varit deras grej riktigt. Nej, det har inte det. Och lag som har varit här och snott poäng, man har pratat om att tappa många onödiga, har ju liksom varit glada för det de har fått. Och med Leksands kvalitet så är det klart att... Oj, farlig styrning, Himmelfarb där framför Oskar Alsenfelt. Imorgon fjärde matchen i bästa 7 mellan Vita Hästen, Norrköpingsgänget och Modo. Övikslaget har ju 3-0 i den matchserien på TV10 och Viasat Hockey imorgon kväll. 18.30 startar sändningen 19.00 och släpps pucken i Himmelsalundshallen. Ja, men just att Malmö då, som jag menar på, har många lag har varit där och snott poäng för dem i vintern. Då liksom har de försvarat sig bra, tagit ut puckar bra och så just tagit det första vågen. Och Malmö har varit lite moloka efter, men det är viktigt för Malmö att få upp den där pressen på just de här som Häggström gör här. Och här gör Jardeland, alltså flyttar upp och sätter press. Det är viktigt för Malmö. Leksand lägger ner. Ovenen styr ut med högra benskyddet. Kommer framåt i Malmö då. Niklas Jardeland försöker sätta fram den mot Häggström. Så nära och lyckas. Häggström till Persson.
Häggström i sargen. Malmö spelar de övriga byter. Häggström håller i. Malmö kan behålla anfallet. Tappar ändå Nils Andersson ut den pucken. Så börjar om i mittzon. Och det händer Augustin. Olyckligt samman med Malmö sin släppta mål. Hoj! Blev en fint ändå. Höll på sina tillgör Nils Andersson i jakten. Hans Sallinen på pucken alltså. Kan vi börjar om för Leksand. Kapstad. Kevin Kapstad. Skickar ner i hörnet. Ivarsson före. Kapstad vinner tillbaka pucken återigen för Leksand då. Connelly lägger in mot kassen. Guter spelar loss. Frögren. Ja, fick lite tryck där Leksand. Malmö bär upp genom Himmelfarben. Som nu har en farlig styrning nyss. Halvvägs in i tredje perioden. Två för Malmö, ett för Leksand. Här kommer Johan Björk. Släpper vidare för Olsson att skicka ner och sen skott där. Inte långt ovanför ribban där. Möjligheten för Kristoffer Forsberg. Malmö igen, Brunström runt kassen. In framför, tänkt för Svensson. Leksand spelar i vägen. Ja, finns chanser åt båda håll här nu. Russell in i anfallszonen. Tar hjälp av Fredrik Händemark. Vi har ett för Leksand. Russell och sen skottläge för Erlandsson. Russell igen i hörnet. Malmö och Häggström. Det är inte fart hela vägen framåt där. Och Leksand får hämta genom Simon Erlandsson. Byter med bägge lagen, 9 minuter kvar av perioden. Bra tryck i Malmö Arena. Hemma publiken njuter med en uddamålsledning. Bara för Malmö. Vi jaktar på 2-2 i matchserien. Tänk om Leksand skulle vända och vinna det här. Då har man 2 matchbollar. Eller ja, 3 om vi så vill. Som hemmamöte på fredag i Leksand. Pucken är lös. Vinterblåst. Pucken är lös och Malmö kontrar. Uppe pucken för Mattias Peter Persson. Oj. Lurar korten av Leksandsbacken Hultström där. Vinner inte så mycket mark ändå Persson. Hjälp av Himmelfart men Leksand löser det. Stark start. Tommy Sallinen går väldigt djupt. Jag gillar just det där att man är nere och spelar samma roll som backarna. Så det gör ju att man hjälper varandra i situationen. Efta fyllde på men Hultström löser det för Leksand som skickar ur den egna zonen. Upp mot Sallinen som är där och hugger på Stefan Varg. Men senare får hem pucken till medspelare som är Ivarsson. Tillbaka till Varg. Upp längs högersargen då för Fredrik Storm. Tas hårt där av Jonas Frögren. Han är tuff där, Leksands veteranen. Så tappar Malmö pucken. Och Leksand får ett gratisläge, men det är ju inget tryck i det skottet. Men ändå en blockering och en offensiv tekning efter Jon Knuts försök. Och vi fyller väl på den här skadelistan också och noterar att Malmöbacken David Lifferton inte spelar med den här kvällen. En upper body injury som stör Lifferton som inte kommer finnas med på isen. Han finns inte med här i Båset heller. Det är just nu Lust och Björn Hellqvist och dividera en hel del om det taktiska upplägget sista minuterna här. Erik, vad tycker du annars om bilden här i tredje spelbilden? Ja, det har blivit lite alltså ställningskrig. Det är svårt för bägge lagen att skapa riktigt bra målchanser, men jag tror på en Leksandsforcering såklart här sista 7,5 minuterna. Just de här taktiska direktiven som vi ser nu från Lust, han är på och ritar lite. Det är framförallt för forwardsen som han jobbar med mest. Vad vill han få fram? Nej, men att de ska komma rätt i sin forechecking och de liksom påminner spelarna om det här. De vet ju vad de ska göra, men det är bara påminnelse så att alla får tankarna på rätt saker. Hur mycket nerver känner du här nere, anspänningen? Jag känner att det är nerver framförallt i Malmös bås just nu. Det är de som är jagade.
Ja, en hel del skadesnack som sagt, både inför den här matchen och under. David Lifferton alltså ur spel resten av matchen, fick ju en tuff tackling av Kevin Kapstad. Ja, de har en sammanstötning precis där vid backdörren i Malmös bås, alltså i första perioden. Och den tog lite illa, något speciellt ful utan, ja. Jämtekning. Leksand i anfallszon, får loss pucken upp för Erlandsson. Där finns Frögren. Selin i hörnet. Sallinen. Han försöker jobba ut pucken, lyckas inte med det. Stefan Varg ändå först på den där. Tar hjälp av Jadeland. Leksand behåller. Ja, ändå inte. Pucken har försökt värda att Persson fick tag i den där. Frögren var med. Nu sätter Fredrik Storm fart mot Daniel Josefsson. Fredrik Storm ska bryta in. Han går runt kassen, väntar in medspelare. Danske Storm sätter upp den, pucken fint och det är skott. Och det är en bra plock också av Alsenfeld. Riktigt bra Malmö-försök. Avslutet från Erik Himmelfarb, den före Leksingen. Ja, det var nog tur just här i den här situationen att det var Daniel Josefsson som är väldigt skicklig skridskåkare och duktig och spelar blad. Annars hade nog Storm vikt in sin axel och han är väldigt bra på tryckas in på första stolpen med hög fart, men han parerar bort en fin försvarslinje i Josefsson. Händemark mot Himmelfarb. Leksand tar tag i tekningen. Hörna framför Alsenfeld. Russell. Hemma för Connelly. Josefsson. Russell. Sen skott från Connelly. Påtäckande Storm. Leksand får ner i hörnet i alla fall. Händemark. Och sen bra läge för Russell som inte alls fick till avslutet. Etta för Malmö. Tar hjälp av Storm. Storm får pucken där. Av Olsson ska jag säga som får tillbaka pucken. Jens Olsson backar in i anfallszonen för Malmö. Drygt 6 minuter kvar av perioden. 2-1 ledning för Malmö mot Leksand. Leksand vänder. Från Hultström som tvingar Hovonen till en blockering. 5:59 kvar. Just anstormningen, ska bli kul att se om just nervositet, vad man har för plan i Malmö. Vi ser ju när de vågar flytta upp och sätta lite press på Leksand när de vänder spelet så blir det ofta väldigt bra hem. Pratar om att försvara sig med fart innan matchen och ja, här kommer läget då. Ja, studsar ut för Leksand och Jakobs skickar undan och åker på en smäll där också i den egna zonen. Jens Jakobs. Leksand hämtar pucken i den egna. Från Kevin Kapstad, vikarierande center. Guter lägger ner i hörnet för Jon Knuts. Nu fick 1-2 reduceringsmålet. Josefsson, bra läge här. Skottet utanför. Fysik för Hovene. Josefsson igen. Pangar på nytt. Ännu mer utanför den gången. Ja, han måste träffa mål, Daniel Josefsson. Hultström behåller ändå läget för Leksand. Skjuter utanför även han. Josefsson en tredje gång då. Lägger pucken mot kassen. Det var farligare. Hovonen fick det mot sig i alla fall. Stött ut pucken. Hultström ner igen. Leksand får till ett tryck här nu med drygt 5 minuter kvar. Josefsson, nej. Fick inte den på bladet. Då kan Malmö kontra. Nils Andersson skapar friläge. Backen Andersson fram och sätter pucken i mål. Nils Andersson fixar 3-1 för Malmö. Pucken från Daniel Josefsson och sätter full fart. Nils Andersson framåt mot Alsenfeld och det är tvåmålsledning på nu. Ja, det var ett ruggigt bombardemang här från Hultström Josefsson, men där är det lite felpass. Orken finns inte, men vilken fart han hade Nils ut på situation. Och vilket avslut. Bara rätt upp i krysset, men man ser att man hade en 5-6 bra skott. Kanske en lätt övning, 4 i varje fall. Bra skott, men måste träffa mål och få fast pucken, annars blir det svårt på retur på dem. Malmö med greppet om den här matchen. 2-målsledning, 5 minuter knappt kvar att spela. Leksand hade flera skottlägen för en 2-2-puck.
Men Malmö och Nils Andersson fixar det. Kan bli 4-1 där också. Skott från Himmelfarb. Ja, precis. Leksand åt sig. De hade åt sig närmare och närmare. Och Malmö var ju nästan i panik. Målet men just igen. Det här är ju som en liten gudsgåva. Att det är säkerheterna själv där uppe. Hultström, Josefsson som spelar väldigt hårda och långa särspel ofta. Mattias Guter är snabbskrinnande. Han är inte hem där. Nils Anderssons uppåkning. Och mål. Och frågan är om luften gick ur Leksand totalt, om Malmö ska dominera det här i slutet också. Det är drygt 4 minuter kvar. Leksand måste ju upp nu i planen. Måste göra 2 mål för att få till en förlängning. Händemark. Hågonen blockerar. Och Leksand är upp med pekning i alla fall. Drygt 4 minuter kvar. Det kändes som att Leksand vågade inte gå ut och spela. Man spelade nästan som en box med en kille i mitten. Och Nils Andersson var väldigt, väldigt kylig. Han läste av det där mindre bra passet. Det var ju en wobbler i princip han fick Josefsson som... Och när man ser det som passare måste man ju ta direkt åkriktning hem naturligtvis. Men det är den här Iven och jaga också så vill man ju hålla upp lag. Och det har varit lite fel. Och fel kan det bli när man är stressad. Borta seger Malmö i första matchen, borta seger Leksand i andra matchen. Hemma seger Leksand i tredje matchen, hemma seger Malmö, frågetecken. Kanske utropstecken om några minuter i den fjärde matchen. Och i så fall ju 2-2 helt jämnt inför avslutningen. Och då blir det minst 6 matcher med de här bägge lagen. Och många har ju trott på en lång serie, många tror på 7 matcher. Så kan det verkligen bli. Ska Malmö hålla i det här? 3:44 kvar, Leksand måste göra minst 2. Ja, de måste det. Och... förlust idag vänder man hem och då har man ju press och press. Det är väl press varje match, men måste man vinna för att inte tappa den här fördelen. Nej, om det nu går till 7. Minst hemma är ju jätteviktigt naturligtvis. Ja, men lagen har bevisat att det går att vinna om Malmö håller i det här. Både borta och hemma i matchserien. Så det kanske inte är av avgörande betydelse även om det såklart är... man får välja bättre att spela på hemmaplan. Fredag här näst alltså i Leksand. Om Malmö håller i det här så blir det definitivt en måndagsmatch här i Malmö också. Röret framför Hovenen. Pucken blockerar, signal kommer. Lite gruff därefter. Ryan Russell och flera. Och Leksands klack som har hittat ner till Skåne. Ganska som manstark ändå. Och kvinnostark. Ja, det ser vi mycket Leksandssupport i södra Sverige naturligtvis. Olika avdelningar. Ja, de har några fraktioner. Stämmer. Vi plockar fram när det gäller bortamatcherna. Oj, slarva Malmö. Ska Leksand få möjligheten här då? Sallinen fick inte fram avslutet. Malmö spelar sig ur zon, Jens Jakobs. Får tillbaka pucken. Han gör det bra, tar sig fram själv och dödar tid. Övriga Malmö-spelare var bytte, nu gör Jakobs detsamma. Det är mindre än 3 minuter kvar. Leksand kommer upp med pucken av Patrik Selin. Himmelfarb stöter ur zon. Leksand hämtar genom Russell. Storm forecheckar. Malmö vinner tillbaka pucken. Jadeland. Övriga spelarna byter, korta byter nu i Malmö. Finns ingen anledning till någonting annat. Mindre än 2:30 kvar. Leksand måste upp och göra minst 2 mål. För att ta det här till en förlängning. Malmö har 3-1. Josefsson tvingas hem. Bra jobb av Häggström som vinner den pucken. Och får in den också framför kasten. Tjärnqvist med avslutet utanför just. Vilket jobb av Magnus Häggström framförallt. Ja, det är fantastiskt. Han var gigantiskt bra när matchen. Stark, stark. Varje gång han är inne. Det är väldigt bra defensivt jobb och han är väldigt stark och offensiv. Leksand har problem med uppspelsfasen. Malmö tar tillbaka pucken. Svensson spelar hem. Det är mindre än 2 minuter kvar. Om Alsenfeld ska sticka, man ska chansa med 6 utespelare. Då måste man ju få fram pucken i planen och inte få pekningar i egen zon.
Ja, det är klart att 3-1-målet har gjort att Leksand får en Malmö får en helt annan trygghet och vågar hålla upp laget bättre, vågar spela mer tydligt med sin topp och Häggströms jobb, Kärkis möjlighet. Ja, visst. Precis det jag menar. Man, ettan, tvåan kopplar på varandra väldigt, väldigt bra och Häggström är ju urstark just nu. Han är i jättebra form. Pucken vinner Leksand, du sticker alls en fält. Nu 6 utspelare mot 5 alldeles strax för Leksand. I jakten på till att börja med en 3-2 reducering och sen 3-3. Och då åker man på en icing. Och tvingas Alsenfelt in igen. 1.41 kvar. Mm. Sallinen och Leksandspelarna Selin irriterade på domslutet. De slipper säga om det. De flesta i publiken här i Malmö Arena står upp och applåderar. De allra flesta, förutom de här Leksandsfansen vi pratade om för en stund sedan och såg i bild, är väldigt glada. De tror att Malmö kommer reda ut där. Men det är ändå 41 kvar. Leksand vinner tekningen. Men inte ur zon. Himmelfarb stoppar. Och Malmö får läget igen då för ett 4-1 mål som nu skulle stänga definitivt den här matchen. Johan Björk skickar ner via runden. Sarri retur och sen stöter han ut. Vill inte blockera den Alsenfelt och då sticker han. Framför fötterna på Kärnqvist. Upp med Leksand och Sallinen. Får inte iväg avslutet. Han får iväg den men det stoppas ju på Björk. Och det är bara 1.15 kvar nu. Tom Leksands kasse när Kevin Kapstad hämtar pucken i den egna zonen för Leksand. Tommy Sallinen, finländaren. Får tillbaka pucken i hörnet. Bra skottläge här. Men Hultström får inte igenom det. Mindre minuten kvar. 3-1 för Malmö. Släpper man pucken bakom ryggen. Selin tar inte det skottet. Kapstad då, vad kan han göra? Ner i hörnet för Selin, tillbaka till Kapstad. Och sen tappar han ut pucken ur zon och då måste man backa. Och då är det mycket som talar för Malmö med bara 40-talet sekunder kvar av den här matchen. Leksand gjorde ett tappert försök men kommer att få åka hemåt mot Dalarna, tror jag. Ja, nu kommer en icing puck med 35 sekunder kvar. Jag höll på att säga 2-2 i matchen. Vi är inte där än, men det är nära. Men apropå det här med bra känsla i laget så pratar ju Malmö med all rätt efter sin sista period sist att de åkte hem med en bra känsla. Jag tror att Leksand har en ganska bra känsla också. Nu har de ju timeout här också. Ja, nu Robert Nilsson med taktiktavlan inför sista 35 sekunderna. Möt de bägge coacherna, Mats Lust i Malmö och Robert Nilsson i Leksand direkt efter matchen för att höra deras syn på den här fjärde matchen i bäst av 7. Malmö är på väg att kvittera matchserien till 2-2 inför fortsättningen. Men det är 35 sekunder kvar här och Leksand har tekningen i anfallszon. Man har 6 utespelare mot 5, tom kasse. Och allt är möjligt, även om det är tufft. Snabbt vunnen tekning, skott, mål. Ja, de har en halv minut kvar och ett mål skiljer i så fall. Viktig tekning. Tommy Sallinen får bort Fredrik Storm. Eller Häggström ska säga, från den. Jämn tekning. Vart är pucken? Ja, den skickas ut ur zon av Malmö-spelare. Och då är det knappt halv minuten kvar bara. Malmö upp och forecheckar. Sallinen stöter ner pucken in i anfallszonen då för Leksand. Malmö-spelare Jens Olsson kan lyfta ut igen. Och det här kommer inte att gå för Leksand. Det är 18 sekunder kvar och ny icing puck. Det är 18 sekunder kvar och ny icing puck. Men nu börjar vi snacka mirakel om Leksand står där. Nej, det ordnar de inte. Men som sagt, bra känsla i laget är viktigt att ha. Jag tror att de ändå har en ganska bra känsla i laget. Patrik Sylvegård rätt nöjd också just nu. Ja. Örebroan som blev skåning. Leksand vinner tekning i alla fall. Snabbt avslut här och kanske. Hultström laddar, skjuter. Påtäckande, uppoffrande, spelande.
Mattias Tjärnqvist. Och Malmö tar en oerhört värdefull seger inför fortsättningen i det här direktvalet till SHL. 3-1 i Malmö Arena och 2-2 i matchserien. Faktum och prata om att gå till 7-1 på den här serien gör det, men hemma, hemma, det gäller att vinna sina hemmamatcher nu. Så är det bara. Malmö tog ju tidigt tag i den här matchen. Var det som var matchavgörande till slut? Definitivt var det, för när, när väl Leksand åt sig in i matchen, då var de, var, jag tycker de var riktigt, riktigt bra sista halvan och kunde lika bra kvittera. Det var nästan mer nära att de kvitterade än att de skulle göra 3-1. Leffe, din känsla inför fortsättningen? Nästa match i Leksand på fredag? Nej, men Leksand idag, man pratar skador. Kevin Kapsa går upp och är en av de bästa på plan exempelvis, tycker jag. Men det är klart att de, nu kommer ju Kekkonen tillbaks bland annat med kraft och energi. Vet inte de andra, men skadade spelare är ju naturligtvis välkomna. Även om jag tycker de som var på isen idag gör det väldigt bra i Leksand. Malmöspelarna som åker ner till sin klack bakom ena målet. Där vi fångar upp Nils Andersson som vill tacka så mycket för det här stödet. Grattis seger, Nils. Tack så mycket. Vad betyder det här stödet då? Nej, det är fantastiskt. Det är kul att kunna bjuda tillbaka. Mm. Och det gjorde du verkligen med det där 3-1-målet. Hur tänkte du där? Du kommer som back och lägger upp den i första. Såg väldigt kyligt ut. Nej, jag har ju mött Oskar lite grann i Växjö. Och jag tror han visste att jag ville lägga över den på backhand. Så jag kom på det någonstans mitt i friläget att jag kan inte lägga över den på backhand. Så då var det bara ett alternativ kvar. Så det är egentligen inte din favoritsak att sätta dit den på det sättet? Nej, han är i huvudet på mig, Oskar, så då får jag göra något helt annat. Men du, varför vinner den här matchen tycker du, Nils? Jag tycker att vi äger första perioden och lyckas få dit puckarna. Vi får 2-0 överläge där. Och sen i andra perioden så tappar vi trycket. Men trots det så släpper vi inte till så pass mycket farliga lägen. Det mål de gör, det är ett självmål. Vi har egentligen kontroll på situationen. Så att vi är lite mer effektiva än Leksand. Hur svårt är det att spela på en ledning i den här matchserien? Vi har ju sett att det är ett mönster att det hela tiden skiftar fram och tillbaka hela tiden. Ja, det är oerhört svårt. Och på hemmaplan också så blir det lätt att man blir defensiv. Så att det är något vi får jobba på. Vad säger de i ett läge nu? 2-2 mot Leksand? Upp i Leksand på fredag igen? Ja, jag vill egentligen inte tänka så, utan jag känner egentligen att vi måste fokusera på att göra bra prestationer match efter match. Det är det som kommer vara nyckeln. Vi såg barndomsbilder på dig när du var liten, att du ville vara Lindros egentligen och spela tv-spel. Lindros hade nog varit rätt nöjd med det avslutet också. Ja, men han hade nog tyckt att jag tacklade lite för lite, tror jag. Stort grattis till seger. Tack så mycket.